God morgon, god morgon. Idag är det fredag. Och nu är det min tredje vloggförsök för de andra dagarna. Det har inte blivit någon bra. Men jag har precis gymmat. Jag kan känna att jag avslutar med en kvarts trappa tillsammans med Klara. Så det var så jobbigt. Men jag klarar faktiskt det. Jag trodde knappt att jag skulle klara det. Och jag klarar det. Idag, som sagt, så är det fredag. Och på fredagar så får man ha lite extra roligt. Så jag tänkte vi kanske gör något roligt idag som blir bättre för vloggen att filma än vad de andra dagarna har blivit. Förhoppningsvis. Men vad som egentligen hände sen sist är ju inte mycket. Vi har våra gäster åkt hem. Men annars så får ni bara hänga med på den här dagen. Häng med! Och bonusdragningarna, de börjar redan idag. Och så har man med först 2 veckor. Ja, hallå, hallå, mitt namn är Klara. Jag ringer från Bingolotto TV4. Så, där. Nu är vi klara på en helt fantastisk arbetsdag. Vi har faktiskt sagt upp oss idag. Vad tycker vi om det? Det är så jävla tråkigt. Oh, fan vad man kommer sakna bingo alltså. Bingo is the most best job I ever had. Ja, oh, det har varit så fantastiskt de här 5 månaderna på bingo. Nej, men vi har faktiskt sagt upp oss idag och det känns så jävla skönt. Och nu har vi gått hem. Och vi har varit och handlat lite på bingo. Och jag har en liten haul. Jag handlar bacon. Paprika, alla vatten, gurka, den, chokladen, tomat, cola till mig. Och vi har ju börjat äta nyttigt nu, tänkte vi, sista veckorna här. Och då har jag också slutat dricka Red Bull. Så jag har inte druckit faktiskt Red Bull på hela veckan. Jo, en gång har jag druckit, men inte lika mycket som jag brukar. Så nu köpte jag 2, för att nu är det fredag och då får man undra sig. Igår till jobbet så kom våra såna här. Våra valblanketter så vi kan rösta. Så nu ska vi bara chilla lite och sen ska vi ha en myskväll hemma faktiskt. Så det blir ju faktiskt inte jättemycket att filma, men ni får faktiskt hänga med på det i alla fall. Jag har ganska söt stil på sommaren kan jag tycka. Alltså lite ganska tjejig stil på sommaren. Lite mer linnen och shorts och klänning. Men jag skulle aldrig sätta på en kjol. Det här är så långt. Tänker jag mig inte. Men ganska tjejig ändå. Den är ganska tråkig. Jag gillar inte så mycket min sommarstil. Men på vintern så har jag lite swag and like Obama. Nej, men då har jag lite t-shirt typ. Lite så här stora kill-t-shirts. Mm. Typ kan man säga. Lite killig stil. Typ skejpa-stil kan man säga. Mm. Bär du ofta smycken? Aldrig. Jo, jag har ju plockat på mig varenda. Bär du... Nej. Samma fråga igen. Färgar du håret? Jag färgar inte mitt hår, men jag bleker mitt hår. Det är typ samma sak. Ja. Vad vill du jobba med när du blir stor? Oj. Jag är stor, jag vill fortsätta min bingo-karriär, men det dökas upp mig då. Det är ett bingo-företag. Nej, jag vill starta något eget och helst inom volontärt. Har du någon att peta mig i näsan i bilden? Nej. Okej, vad hatar du mest? Dig.
Ja. Jag vet inte. Negativa människor. Mm. Fan, det är det riktigt vi. Men hallå, vad hatar du mest? Men typ sådana som... falska människor. Och sådana som tror de är bättre än den andra. Men ja, och sådana som är lite såhär gröpfulla idag. Fast med en trevlig ton. Vad har varit den största såhär jobbigaste med att flytta utomlands? Alltså jag har tyckt inte att det var jobbigt att flytta utomlands alls. Det jobbigaste är väl att jag inte kan dricka mjölk. Och jag kom på den här dagen att jag är så sugen på smör. Alltså riktigt kallt smör som man kan nästan ha klumpat på mackan. Det här smöret är inte så gott. Det har man ju bara för att ha det. Vad tror du jag menar? Ja. Läs upp ditt 10:e sms. Ja, det är ett jobb som jag har sökt och då har han skrivit att de vill att vi ska höras av på mejlen. Så jag ska svara med min mejladress. Det var roligt. Vad är det pinsammaste som har hänt de senaste dagarna? Jo, att jag snubblade och slog i min toa. Det var inte pinsamt. Vad var det som var pinsammast? Att jag blödde och de som var där bara kollade på mig så här. Någon grej så här som du köper och köper men du egentligen behöver inte det för att ha det lite mycket sånt. Vad var det där för pyrobygg? Jag tror att någonting som jag köper och aldrig alltså använder fullt upp. Det är alltså, jag häller ut kanske 5 kolaburkar i veckan. För att jag öppnar och tar en lun och sen så häller jag ut resten. Att det inte står 5 minuter i kylskåpet för det kommer att borta. Ja, jag kan inte dricka något som jag öppnade så har det blivit lite varmt. Och fy fan verkligen. Så egentligen borde jag bara köpa en flask cola men jag tycker inte att det är lika gott. Vänta, kan vi ta en minut för att Klara dricker vatten ur ett vinglas i ett sugrör? Det är friare. Det är friare, man liksom till vatten. Ja. Vad ser du först hos en kille? Energi. Vad menar du utseendemässigt? Gud vad precis, du ser ju på mitt svar. Ja, utseendemässigt. Alltså vad är det första du tänker på typ? Ögon. Eyes. Skorna, jätteviktigt. Du är viktigast av allt. Fula skor. Hejdå! Hejdå! Kista jag ser. Öronen. Ja. Nu har vi varit och handlat och ska äntligen götta ner oss i soffan, men ni anar inte vad gott det här ska bli. Så tänk er första på en vecka. Andra. Fan, jag kollar alla i sängen. Men Klara, det är en unge. Ja, men fy fan, de är på Kia. På Kia, alltså. Ska du säga till din unge när den föder en och en spyr? Du får fan bete dig! Vad ska vi kolla på? Vad ska vi kolla på? Hon ställer! Det spelar ingen roll! Gud, hade jag brytt mig så hade jag sagt vad jag tyckte, men nu bryr jag mig inte. Ja, säger såhär, men inte Paradise Hotel och inte en film. Nej, då har vi jävligt mycket kvar att kolla på. Ja! Kan du sluta klappa och låta som en säl? Är det typ rädd för dig? Nej, kan man inte så där? Men du har klarat alltså. Ska jag verkligen kolla på det? Får en sån här grisljud i halsen. Skämtar du eller? Man kan inte hålla käften!
Nu så tänkte jag avsluta vloggen, för nu ska vi inte göra något mer idag. Så då tänkte jag så här: tack för att ni kollade på den här videon och hoppas ni kikar in på nästa. Puss och hej. Fucking leverpastej.